Bra! Så, ja men så. Och så säger du, kan du inte lägga undan den där mobilen? Kan du inte lägga undan den där jävla mobilen? Nej, men jag håller på med en viktig grej här. Nej, gör inte det. Nej. Kom nu. Vi ska långt in här. Vi ska åt det här hållet. Ja. Du kan väl ställa dig på den här. Där borta. Du kan väl ställa dig på den stenen där då. Går du inte ner därifrån? Titta på mig när jag pratar till dig. Ja. Ja. Kan du vara där en stund? Jag kommer snart. Att lämna han i skogen bara så där. Jag får gå och kolla igen. Jag är ju ner om nu. Ja, men nu spelar jag ju in. Du får stå där bakom så att vi ska ju låtsas att du är borta nu. Mm. Ja. Vad fan tror jag får springa tillbaka? Vad fan var? Helvete. Fan, han är inte här. Primus! Primus! Åh. Var fan var den? Det är inte här. Helvete. Primus! Primus! Där är ju bilen. Där är ju bilen. Nej, jag sticker. Jag drar.
but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. Hej! Hej! Halloj!